Hej, vi i Fireja har gjort några kartongfilmer om Sveriges landskapstyper. Och häng gärna med och se dem, de är fantastiska. Så du kommer också lära dig väldigt mycket. Kartongfilm! Wohoo! Jag är ensam och det är kul att åka skidor. Det är lugnt och skönt hemma. Gott med färsk katt. Vart är min katt? Nej, vart är du? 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 Åh nej! Jag hittar inte min katt. Jag dör av sorg. Vad har gjort hon? Karin är borta! Men det finns inga hus här. Jag vet, det är glesbefolkat här i Norrlands skogsland. Åh, tyst. Hej då. Det var en ledsen flicka som satt i hamnen i Göteborg. Hon hette Bella. Hon var ledsen för ingen trodde på henne att hon hade sett sjödjuret. Varför tror ni på mig att jag har sett sjödjuret? Sjödjuret och Bergbergskor ser att Bella är ledsen. De frågar om hon ville följa med till Liseberg. Vill du följa med till Liseberg? Det ville hon. Ja, det vill jag. Gud vad roligt! De gick till Liseberg. När de var på Liseberg försvann Bella. De letade överallt på hela Liseberg. Bella, Bella, var är du? Bella, kom fram, kom fram! Men ingen Bella syntes till. De gick till Valbergs fästning. De ropade på Bella. Bella, är du här? Bella, Bella, kom! Men de fick inget svar. Istället såg de bockstensmannen. Bergbergskorv skriker till. Han flyger upp i taket. Tycker du den där är läskig? Har du sett mig eller? Ja då. De gick vidare till de sända stränderna och klipporna. Stränderna och klipporna är sända västkusten. De ropade en gång till. Bella, är du här? Ja, är du här? Då svarade Bella. Här är jag! Och så började jag sjunga. Västkusten i mitt hjärta, du faller i min hand. Vi älskar dig för dina klippor och din fina strand. Dörrundun. Jag vill ha tårta! Ja! Kan du tänka dig att flytta till Öland? Ja, det kan jag tänka mig att göra. Åh nej, men då kan inte jag kolla på massa raukar. Men det finns massa orkidéer på Öland. Ja! Hej då! När kommer han? Hej, snigeln! Varför är det så många hus? För att det är Sveriges huvudstad och det är tätbefolkat här. Vi heter Stockholm, Stockholm! För att de första så bodde här både på holmar och de andra pålar och stockar för att skydda sig mot fiender. Så därför heter det Stockholm, Stockholm! Jag vill ha tårta! Oj, oj, oj! Nu ska smaka sand! Nu drar vi!
Och att jag inte tog den tidigare. Hammare! Jag vill ha en sån. Jag vet, jag odlar en majskorv. Lalalalala. Sådär ja. En dag senare. Åh, jag har fått en sån. Jag ska kalla dig Lilla Fadji. Pappa, jag går till Glimminge hus. Ja, det får du. Nu är jag framme. Titta, en yxa. Den kan jag använda. Och spåke! Jag ser majsan, får jag äta upp dig? Nej! Gott med majsan.